Den här genomgången handlar om division med tal mellan 0 och 1. Tidigare har vi arbetat med multiplikation med tal mellan 0 och 1 och då kanske du kommer ihåg att multiplicerar man ett tal som ligger mellan 0 och 1 så kommer svaret i multiplikationen, alltså produkten, att bli mindre än det talet man multiplicerat med. Till exempel så är ju 20 multiplicerat med 0,5 10. Svaret blir mindre än 20. I den här genomgången ska vi alltså upptäcka vad händer med svaret i en division. Vad händer alltså med kvoten om du dividerar med ett tal mellan 0 och 1? Och då tänkte jag att vi skulle börja med ett problem, en uppgift här. En varm sommardag ställs en 50 liters vattenbehållare upp vid en fotbollsplan där man kan fylla på sina flaskor och muggar. Till hur många flaskor eller muggar räcker 50 liter vatten om varje flaska eller mugg rymmer, i det första hand så är det en flaska som rymmer 2 liter, i andra hand en flaska som rymmer 1 liter och på C-alternativet en mugg som rymmer 0,2 liter. Och då kan vi fundera utifrån följande. Vad ska vi använda för räknesätt? Jo, vi får ju fundera på hur många gånger får 2 liter plats i 50 liter. Och då kan vi ju använda division. 50 dividerat med 2. Hur många gånger får 2an plats i 50? Och det är ju 25 gånger. Alltså kan vi fylla 25 stycken 2 liters flaskor ur den 50 liter stora vattenbehållaren. Här ser vi att om vi dividerar 50 med ett tal som är större än 1 så kommer svaret att bli mindre, kvoten blir mindre. På samma sätt kan vi tänka om varje flaska rymmer 1 liter. Då tar vi 50 dividerat med 1. Hur många gånger ryms 1 i 50? Jo, det ryms ju 50 gånger. Så därför kan vi fylla 50 stycken flaskor. Här ser vi att kvoten, alltså svaret i en division, om vi dividerar med 1, den blir exakt lika stor som det vi dividerade. Men vad händer då om vi har 0,2 liter? Alltså ett tal som är mellan 0 och 1. Hur ska vi tänka då? Jo, vi tänker självklart att vi tar 50 och dividerar det med 0,2. Alltså hur många gånger ryms 0,2 i 50? Här finns det 2 stycken sätt att tänka när man ska lösa en sådan här uppgift. Och den första metoden, den kan vi kalla för tänk-bråk-metoden. Och den går till så här att vi funderar på talet 0,2. Går det att göra om det talet till ett bråk? Och då kanske du kommer ihåg ifrån bråkräkningen i årskurs 7 att 0,2 det är samma sak som 1/50. Och då kan du fundera på hur många gånger ryms 1/50 i en hel liter? Jo, 5 femtedelar. Det är lika mycket som en hel. Och därför kan vi använda denna kunskap när vi löser talet 50 dividerat på 0,2. I och med att det ryms 5 femtedelar i en hel så kan vi ta 50 och multiplicera det med 5. Att dividera med 0,2 är samma sak som att multiplicera med 5. 5 gånger 5 är 25. Och så lägger vi på en nolla. 50 gånger 5 är 250 stycken. Det ryms alltså 250 stycken muggar där varje mugg rymmer 0,2 liter i de 50 liter vatten som vattenbehållaren rymmer. Ett annat sätt att tänka är en metod som vi kan kalla för förlängmetoden. Vi skriver upp våra tal. 50 dividerat på 0,2. Och så funderar vi på jag vill förlänga nämnaren, alltså talet där nere i divisionen, med ett tal så att jag får bort decimaltalet. Och i och med att det här talet innehåller en decimal så vill jag flytta decimaltalet ett steg. Decimaltecknet ett steg. Jag vill göra talet 10 gånger större. Och då förlänger jag både i täljaren
och nämnaren med 10. Jag får 500 i täljaren och jag får 2 i nämnaren. 50 dividerat på 0,2 är alltså samma sak som 500 dividerat på 2. Jag förändrar inte det här talets värde. Och 500 dividerat på 2, det är 250 stycken. Så de här två sätten kan vi använda om vi vill dividera med ett tal som ligger mellan 0 och 1. Vi ska ta ytterligare något exempel. Vi kan till exempel ta talet 20 och dividera med 0,5. Och vi börjar med metoden tänk bråk. Och då börjar vi fundera på talet 0,5. Finns det något bråk som motsvarar det? Ja, det gör det ju. Det är nämligen en halv. Och den frågan vi då ställer oss i vår division är: vilket tal ska jag multiplicera talet 20 med? Och då, i och med att det går 2 stycken halva på en hel, så multiplicerar jag med 2. 20 dividerat på 0,5 är samma sak som 20 gånger 2, alltså 40. På motsvarande sätt så kan vi använda metoden att förlänga divisionen. Talet 20 dividerat på 0,5. Då vill jag inte ha ett decimaltal i nämnaren. Jag multiplicerar därför med 10. 0,5 innehåller ju nämligen en decimal, så då vill jag göra det ett steg större och då måste jag multiplicera med 10. Det här är samma sak som 200 dividerat på 5. Och i och med att 20 dividerat på 5 är 4 så blir 200 dividerat på 5 40. Alltså samma sak. Här kan vi se att detta stämmer. I det tredje exemplet så tar vi talet 9 dividerat på 0,03. I det här fallet så blir tänk bråkmetoden svår, därför att 0,03 det är samma sak som 300 delar och det är inte jättesmidigt att använda det. Därför så använder vi metoden förläng. Vi har 2 stycken decimaler i nämnaren, så jag vill göra detta 2 steg större och då får jag multiplicera både täljaren och nämnaren med 100. I täljaren får jag 900 och i nämnaren får jag 3. Och i och med att 9 dividerat på 3 är 3 så blir 900 dividerat på 3 300. Den regeln som vi då kan ha här är att om du dividerar med ett tal mellan 0 och 1 så blir kvoten större, och det kan vi se på alla våra exempel.